Lektion 1. Bemästra matematiska färdigheter. Jag är bra på addition och subtraktion, men jag är inte bra på division. Det är en vanlig kamp. Uppdelning kan vara ganska knepigt. Jag blir ofta förvirrad när jag stöter på större siffror. Har du försökt att dela upp problemet i mindre delar? Det har jag inte. Hur fungerar det? Du kan till exempel dividera genom att först förenkla talen. Det är logiskt. Att förenkla kan göra division mindre skrämmande. Precis. Du kan också använda multiplikation för att kontrollera ditt arbete. Det är en bra idé. Det skapar en känsla av trygghet. Dessutom kan det vara bra att öva med exempel från verkliga livet. Exempel från verkliga livet. Som att dela pizza eller godis. Precis. De scenarierna gör division mer relaterbar och rolig. Jag älskar pizza. Kanske att arbeta med mat kan förbättra min förståelse. Det låter jättegott. Att göra matematiken praktisk kan verkligen hjälpa. Jag ska definitivt prova den metoden. Hur är det med andra matteområden? Geometri är fascinerande. Det handlar om former och deras egenskaper. Jag tycker om att visuellt förstå former. Den delen är mer engagerande för mig. Ja. Att rita diagram kan förtydliga många begrepp. Jag håller med. Konst och matematik kan gå hand i hand. Det kan de absolut. Låt oss utforska fler sätt att göra matematik roligare. Jag ser fram emot att upptäcka nya tekniker tillsammans. Lektion 2. Navigera hälsomedvetenhet. Det är alarmerande hur människor hanterar sina privatliv idag. Ja, sannoliken. De står inför ett minfält av nya virusstammar. Absolut. Hotet från sjukdomar förändras ständigt. Och sedan finns det den stigande skuggan av AIDS och dess konsekvenser. Det är ett allvarligt problem. Medvetenhet är avgörande för alla. Ja. Utbildning kan bidra till att förhindra spridningen av dessa infektioner. Hur tror du att samhället har reagerat på dessa frågor? Det har skett framsteg i medvetenheten, men mer utbildning behövs. Sant. Många har fortfarande missuppfattningar om dessa sjukdomar. Det är viktigt att avliva myter och ge korrekt information. Vilken roll tror du att media spelar i detta? Media kan vara ett tveeggat svärd. De ökar medvetenheten men kan också ge vilseledande information. Det är en bra poäng. Ansvarsfull rapportering är avgörande. På samma sätt kan öppna samtal mellan vänner främja förståelse. Ja. Att diskutera dessa ämnen utan stigma är viktigt. Har du deltagit i några hälsoworkshops på sistone? Jag deltog i ett möte som fokuserade på sexuell hälsa och säkra vanor. Det låter fördelaktigt. Vilka var de viktigaste lärdomarna? De betonade vikten av regelbunden testning och kommunikation. Det är viktiga faktorer för att upprätthålla hälsan.
Människor måste komma ihåg att kunskap ger kraft. Precis. Ju mer informerade vi är, desto bättre beslut kan vi fatta. Här är för att främja en öppen dialog om hälsoundervisning. Lektion 3. Planering för framgång. Jag tror att vi har utarbetat en utmärkt strategi för lanseringen. Jag håller helt med. Det verkar väl genomtänkt. Vad är tidslinjen för lanseringen? Vi siktar på en lansering under 3:e kvartalet i år. Det låter genomförbart. Har vi alla nödvändiga steg beskrivna? Ja, vi måste slutföra marknadsplanen och produktionstidslinjen. Hur är det med testning? Har vi inkluderat det i vårt schema? Absolut. Testning är avgörande för att säkerställa att allt går smidigt. När föreslår du att vi börjar testfasen? Jag tycker att vi borde påbörja det 6 veckor före lanseringsdatumet. Det ger oss tillräckligt med tid att göra eventuella justeringar. Precis. Flexibilitet kommer att vara avgörande när vi närmar oss lanseringsdagen. Hur kommer vi att mäta effektiviteten av vår lanseringsstrategi? Vi kan spåra engagemang i sociala medier och försäljningsstatistik efter lanseringen. Det är utmärkta indikatorer. Vi bör också ta hänsyn till kundfeedback. Ja, att lyssna på våra kunder kommer att hjälpa oss att förbättra framtida produkter. Jag kan redan föreställa mig spänningen kring lanseringen. Jag med. Det är alltid givande att se hårt arbete löna sig. Låt oss hålla vår kommunikation tydlig när vi går framåt. Absolut. Samarbete i teamet är avgörande för framgång. Här är en lyckad lansering och en fortsatt resa. Lektion 4. Utforska budgetresor. Jag hittade ett fint hotell för vår semester. Absolut. Är det ett budgetvänligt alternativ? Ja, det är väldigt prisvärt, vilket är bra för oss. Bra. Jag hoppas att det är en fin utsikt. Enligt webbplatsen har många rum utsikt över staden. Det låter underbart. En fin utsikt gör hela skillnaden. Jag håller med. Tänk dig att vakna till en vacker soluppgång. Det vore fantastiskt. Det sätter en positiv ton för dagen. Dessutom kan vi njuta av frukost medan vi beundrar landskapet. Det låter perfekt. Frukost med utsikt är en win-win situation. Vilka andra bekvämligheter erbjuder hotellet? Jag tror att det finns en takterrass och en liten pool. Härligt. Det ger oss en plats att koppla av på efter att ha utforskat. Absolut. Erbjuder de några gratisaktiviteter? Ja. De har guidade turer i närområdet. Det är otroligt. Vi kan upptäcka mer utan extra kostnad. Jag älskar det. Att utforska lokala sevärdheter är ett måste. Har du kollat på restaurangerna i närheten också? Ja. Det finns flera restauranger inom gångavstånd.
Fantastiskt. Det är viktigt att hitta bra matställen i närheten. Den här resan ser ut att bli riktigt trevlig. Ja, verkligen. Kombinationen av överkomliga priser och bra bekvämligheter är idealisk. Här är en minnesvärd resa fylld med äventyr. Lektion 5. Skatter från det förflutna. Titta på alla dessa kläder. Det finns så många intressanta plagg här. Jag vet. Några av de här kläderna hade tillhört min mormor. Verkligen. Det är underbart. Har du några finaste minnen kopplade till dem? Absolut. Jag brukade se henne klä upp sig vid speciella tillfällen. Så fint. Det måste väcka många minnen. Det gör det verkligen. Varje verk berättar en historia. Har du funderat på att behålla något av dessa föremål? Jag kanske behåller några som en hyllning till henne. Det låter som en vacker idé. Vilka sticker ut mest? Den här vintaksklänningen fångar min blick. Den är fantastisk. Det är det verkligen. Mönstren är så unika och charmiga. Ja, den har en tidlös kvalitet. Tror du att du kommer att bära den? Eller är den mer för syns skull? Jag skulle gärna vilja bära den vid ett speciellt tillfälle. Vilket fint sätt att hedra hennes minne. Tack. Jag känner mig nära henne när jag har på mig hennes saker. Jag förstår helt och hållet. Moden kan bära på så mycket känslor. Precis. Det är mycket mer än bara kläder. Låt oss utforska fler delar. Vem vet vad vi kan hitta? Ja. Det kan finnas gömda pärlor som väntar på oss. Här gäller det att avslöja det förflutna och omfamna dess berättelser. Lektion 6. Lärande genom TV. Jag tycker att vi ibland lägger alldeles för mycket tid på att titta på TV. Det är sant, men man kan lära sig mycket av TV om man väljer rätt program. Jag håller med. Utbildningsdokumentärer kan vara otroligt informativa. Precis. De täcker ämnen som vi annars kanske inte skulle utforska. Har du sett några bra dokumentärer på sistone? Ja. Jag såg en om havets mysterier. Det låter fascinerande. Havet är fullt av underverk. Det är det verkligen. Visste du att vi bara har utforskat en liten del av det? Det är otroligt. Det får en att inse hur mycket mer det finns att lära sig. Naturdokumentärer kan också vara så visuellt fantastiska. Jag älskar dem. De visar ofta hisnande landskap och arter. Ja. De inspirerar till uppskattning för miljön. Tycker du att TV hindrar eller hjälper till att lära sig? Det beror på hur vi använder det. Selektivt tittande kan vara fördelaktigt. Det låter ju rimligt. Det handlar om balans, eller hur? Precis. För mycket underhållning kan leda till bortkastad tid.
Men med rätt innehåll kan det vara upplysande. Ja. Att lära sig genom visuella hjälpmedel kan förbättra vår förståelse. Här är det dags att hitta lärorika guldkorn på skärmen. Skål för det. Låt oss göra vår tittartid värd att se. Tillsammans kan vi förvandla skärmtid till lärandetid. Lektion 7. Affärspartnerskap. När vi planerar den här satsningen måste vi säkerställa en rättvis fördelning av kostnader och vinster. Jag håller helt med. Rättvisa är avgörande för ett framgångsrikt partnerskap. Har ni funderat på hur vi kan balansera kostnaderna? Ja. Vi bör lista alla förväntade kostnader innan vi delar upp dem. Det är en bra strategi. Transparens hjälper oss att undvika missförstånd. Precis. Tydlig kommunikation är nyckeln i alla affärsrelationer. Hur ska vi hantera vinstdelning? Jag föreslår att man kopplar vinster till våra individuella bidrag. Det låter rimligt. Det kopplar samman ansträngningar med belöningar. Det motiverar oss också att arbeta hårdare för verksamhetens framgång. Sant. Om vi båda känner oss värdefulla är det mer sannolikt att vi engagerar oss. Har ni funderat på hur vi ska mäta framgång? Jag anser att vi bör sätta upp specifika mål och mätvärden. Det är en jättebra idé. Det kommer att ge oss något att sträva efter. Dessutom kan vi justera våra strategier om vi inte når våra mål. Flexibilitet är viktigt. Vi måste vara anpassningsbara allt eftersom vi växer. Ja. Utmaningar kommer att uppstå, men vi kan övervinna dem tillsammans. Med god kommunikation kan vi ta itu med problem allt eftersom de uppstår. Här är en chans till ett framgångsrikt partnerskap byggt på rättvisa. Lektion 8. Fotografins konst. Jag tycker det är fascinerande hur vissa människor tycker om att ta bilder av människor och platser runt omkring sig. Absolut. Fotografi fångar ögonblick som kan vara livet ut. Vad tycker du mest om med att ta bilder? Jag älskar att frysa ett speciellt ögonblick i tiden och göra det oförglömligt. Det är en vacker känsla. Har du något favoritämne? Jag tycker särskilt om att fotografera natur och landskap. Naturen har ett så brett utbud av färger och strukturer. Ja. Varje årstid erbjuder ny skönhet att fånga. Har du någonsin provat gatufotografering? Det har jag. Det är spännande att fånga essensen av en pulserande stad. Jag kan tänka mig det. Det är något speciellt med uppriktiga ögonblick. Precis. Man vet aldrig vilken historia ett enkelt foto kan berätta. Föredrar du att använda en kamera eller din smartphone för bilder? Jag föredrar min kamera för bättre kvalitet, men min smartphone är praktisk. Det är en bra balans. Du kan vara spontan med din telefon. Ja. Dessutom kan jag snabbt dela foton på sociala medier. Sociala medier har förändrat hur vi uppskattar fotografering, eller hur?
Definitivt. Det gör att fler människor kan uppleva världen genom bilder. Vilket är ett av dina favoritfoton du har tagit? Det måste vara en solnedgång över havet. Färgerna var hisnande. Det låter magiskt. Jag skulle gärna vilja se det. Jag kommer definitivt att dela den med dig. Här är det dags att fånga ögonblicken och berättelserna bakom dem. Lektion 9. Hotellinfäktningsprocess. Jag tycker att det här hotellet ser förtjusande ut. Det gör det verkligen. Atmosfären är så välkomnande. Jag hoppas att incheckningsprocessen går snabbt. Ja, särskilt efter en lång resa. En snabb utcheckning är alltid trevligt. Precis. Jag uppskattar effektiviteten i receptionen. Får jag ett kvitto för min vistelse? Det är en bra fråga. Det är viktigt för att hålla koll på utgifterna. Jag gillar alltid att ha en redovisning för min resebudget. Samma här. Det hjälper till att undvika överraskningar senare. Dessutom kräver vissa ställen det för ersättning. Det är en bra poäng. Föredrar du digitala kvitton eller papperskvitton? Jag föredrar digitalt. Det är lättare att lagra och komma åt senare. Jag håller med. Mindre papper är alltid bättre för miljön. På tal om det, jag hoppas att hotellet praktiserar hållbarhet. Det är något jag letar efter i boenden nu för tiden. Jag med. Det ger mervärde till vår vistelse. Ja, jag tror att det snart är vår tur vid skrivbordet. Perfekt. Låt oss få ordning på våra rumsdetaljer. Jag kan knappt vänta med att komma in och koppla av lite. Ja. Här är en bekväm vistelse och bra service. Skål för det. Låt oss få ut det mesta av vår tid här. Lektion 10. Etik i näringslivet. Jag läste nyligen en alarmerande artikel om företagsetik. Verkligen. Vad stod det? Till exempel kan en chef på ett företag i hemlighet flytta en del av företagets pengar till sitt eget bankkonto. Det är ganska oroande. Vilka konsekvenser kan uppstå av sådana handlingar? Jo, det kan leda till juridiska problem och skada företagets rykte. Precis. Förtroende är avgörande i alla affärsrelationer. Och när förtroendet bryts är det svårt att bygga upp det igen. Har många företag upplevt sådana skandaler? Ja. Det har förekommit anmärkningsvärda fall som chockerat allmänheten. Det är fascinerande hur dessa situationer kan utspela sig bakom stängda dörrar. Absolut. Transparens bör prioriteras i alla organisationer. Vilka åtgärder kan företag vidta för att förhindra detta? Att införa strikta finansiella kontroller och revisioner kan vara effektivt. Det är logiskt. Regelbundna kontroller kan avskräcka oetiskt beteende. Det är också viktigt att främja en stark etisk kultur inom företaget. Ja.
Anställda bör känna sig uppmuntrade att rapportera misstänkta aktiviteter. Precis. Visselblåsare kan hjälpa till att skydda ett företag från felaktigheter. Det är viktigt att skapa en säker miljö för sådan rapportering. Här är ett sätt att öka medvetenheten om etik i näringslivet. Skål för det! Låt oss hoppas på mer transparens och integritet. Tillsammans kan vi förespråka bättre affärsmetoder. Lektion 11. Naturens lekplats. Titta på de där fåglarna. De flyger så graciöst från träd till träd. De är verkligen vackra varelser. Jag älskar att titta på dem. Jag med. Det känns nästan magiskt hur de svävar genom luften. Det gör det. På tal om magi, ska vi gå ner till dammen? Ja. Jag njuter av lugnet vid vattnet. Och vi kan kasta stenar i vattnet. Det är alltid kul. Det är det. Det är något tillfredsställande med att se dem hoppa. Låt oss hitta några helt släta stenar då. Bra idé. De gör de bästa hoppstenarna. Titta på den här. Den är platt och blank. Det är ett perfekt val. Jag tror att det kommer att hoppa över väldigt bra. Låt oss se vem som kan hoppa över sin sten längst. Antagen utmaning. Förbered dig på att bli förvånad över mina färdigheter. Vi får se. Var inte för självsäker än. Självförtroende är nyckeln. Se och lär. Jag följer noga. Låt oss se de färdigheterna i praktiken. Nu kör vi. Och plask. Inte dåligt. Men jag slår vad om att jag kan göra bättre. Och den var bra. Du har verkligen talang. Tack. Det handlar om rätt handledsrörelse. Jag ska anteckna från experten. Kom bara ihåg, det är bara på skoj. Många fler eftermiddagar fyllda med skratt vid dammen väntar. Lektion 12. Navigera i staden. Jag undrar om det finns en karta över tunnelbanesystemet tillgänglig på hotellet. Ja, jag tror att de erbjuder en för gäster. Det skulle vara bra. Att navigera i en ny stad kan vara knepigt. Absolut. Det förenklar att ta sig runt avsevärt. Vad tror du vi kan hitta kartan? Jag tror att du kan hitta en i receptionen. Toppen. Jag ska köpa en så fort vi checkar in. Utmärkt plan. Kollektivtrafik är ofta det snabbaste sättet att resa. Ja. Dessutom ger en närmare titt på staden och dess kultur. Jag tycker om att observera vardagslivet när jag åker tunnelbana. Jag med. Det är en verklig känsla av stadens hjärtslag.
Visste du att varje tunnelbanestation ofta har unik konst? Det gjorde jag inte. Det låter spännande. Ja. Jag läste att vissa stationer visar lokala konstnärers verk. Jag kan knappt vänta med att utforska tunnelbanan och se dem. Låt oss inte glömma att kolla tunnelbanans tidtabell och rutter också. Bra poäng. Det kommer att hjälpa oss att planera våra äventyr bättre. När vi har kartan kan vi planera in våra önskade destinationer. Precis. Det kommer att göra vår utforskning organiserad och effektiv. Här gäller det att navigera i staden som lokalbefolkningen. Skål för det. Låt oss få ut det mesta av vår reseupplevelse. Lektion 13. Innovationer inom tillgänglighet. Jag har blivit imponerad av dessa nya verktyg för tillgänglighet. Det är smart. De kan förbättra vardagsupplevelserna avsevärt. Ja. Det måste göra det lättare att se saker i Access. Absolut. Tänk dig hur fördelaktig den här tekniken kan vara för många människor. Vilka funktioner sticker ut mest för dig? Jag älskar röstigenkänningsprogram Aran. Den är så intuitiv. Det gör att användare kan interagera utan ansträngning, eller hur? Precis. Tillgänglighet borde aldrig vara en utmaning. Har du provat smarta glasögon? Inte än. Jag är ivrig att se hur de fungerar. De kan läsa text och identifiera föremål. Mycket hjälpsamt. Det låter revolutionerande. Det skulle ge användarna oerhört mycket möjligheter. Ja, det öppnar upp nya möjligheter till självständighet. Jag uppskattar hur teknik kan förändra liv på så meningsfulla sätt. Har du pratat med någon av utvecklarna bakom dessa verktyg? Jag har inte det, men jag skulle gärna vilja veta mer om deras inspirationer. Berättelserna bakom innovationer kan vara ganska inspirerande. De möter ofta utmaningar som driver deras kreativitet. Det är fascinerande att se hur de övervinner hinder. Här är på gång fler framsteg inom tillgänglighet och inkludering. Absolut. Låt oss fortsätta utforska dessa fantastiska Lektion innovationer. 14. Unika reseupplevelser. Jag har funderat på att göra en unik resa. Du borde definitivt överväga att gå på en. Vilken typ av unik resa har du i åtanke? Vad sägs om en tågresa genom landsbygden? Det låter spännande. Varför tycker du att en tågresa är speciell? Det låter dig se landskapen på nära håll och koppla av medan du reser. Dessutom är det något charmigt med att resa med tåg. Precis. Det känns nostalgiskt och äventyrligt på samma gång. Har du någon specifik tåglinje i åtanke? Jag har alltid velat åka Rocky Mountaineer i Kanada. Det låter fantastiskt. Utsikten måste vara hisnande. Det är det. Du skulle få se berg, sjöar och skogar.
Vilka andra unika resealternativ finns det? Vad sägs om en flodkryssning? Det ger ett annat perspektiv. En flodkryssning låter härligt. Den kombinerar avkoppling med utforskning. Ja. Du kan lägga till i charmiga städer längs vägen. Vad sägs om aktiviteter på en flodkryssning? Det ingår ofta guidade turer och lokala upplevelser. Det skulle vara fantastiskt. Jag älskar att fördjupa mig i lokala kulturer. Och inget slår god mat när man reser. Precis. Kulinariska upplevelser är ofta höjdpunkterna på varje resa. Här gäller det att planera unika äventyr som skapar bestående minnen. Skål för det. Låt oss göra resandet till en oförglömlig upplevelse. Lektion 15. Näringsämnen. Jag tror att en balanserad måltid med frukt, grönsaker och protein är nyckeln. Absolut. Den ger de näringsämnen våra kroppar behöver. Vilket är ditt favoritsätt att införliva grönsaker i måltider? Jag tycker om att göra färgglada sallader med en mängd olika grönsaker. Det låter gott. Jag älskar att tillsätta nötter för lite krispighet. Bra idé. De innehåller också hälsosamma fetter. Har du provat att blanda frukt i sallader? Ja. Det ger en uppfriskande touch. Äpplen och bär fungerar utmärkt tillsammans. Jag njuter av sötman som frukter ger. Det balanserar smakerna perfekt. På tal om balans, vilken är din vanligaste proteinkälla? Jag brukar välja grillad kyckling eller fisk. De är så mångsidiga. Det är utmärkta val. Jag lutar ofta åt baljväxter för protein. Bönor och linser är både näringsrika och mättande. Precis. De tillför också fibrer, vilket är viktigt för matsmältningen. Det verkar som att vi båda värdesätter hälsosam mat. Ja. Det gör en sådan skillnad på våra energinivåer. Jag märkte att när jag äter bra känner jag mig mer produktiv under dagen. Absolut. Att ge näring åt våra kroppar ger också våra sinnen bränsle. Här är många fler balanserade måltider och hälsosamma val. Lektion 16. Ekonomiska dilemman. Det är nedslående att se de arbetslösa stålarbetarnas svåra situation. Absolut. De undrar varför vi subventionerar utländskt stål. Precis. Det verkar orättvist att hindra inhemska industrier samtidigt Och som med det man stöder stödet andra. ger vi upp deras värdighet till arbetslöshet. Ja. Det påverkar även deras självkänsla och Har gemenskapens du hört anda. några personliga berättelser från stålarbetarna? Det har jag. Många arbetade i årtionden och känner sig övergivna nu. Det är hjärtskärande. De förtjänar stabilitet och respekt för sitt hårda arbete. Absolut. Vi borde förespråka en politik som skyddar lokala jobb. Ja. Det handlar om att investera i vår egen arbetskraft, inte bara i den globala ekonomin. Hur tror du att vi kan öka medvetenheten om den här frågan? Jag tror att Samhällsforum skulle kunna bidra till att uppmärksamma deras problem. Bra idé. Att dela berättelser kan inspirera till handling och stöd.
Vi skulle också kunna samarbeta med lokala organisationer för att hjälpa arbetslösa. Precis. Att erbjuda utbildning och resurser kan återuppbygga deras självförtroende. Jag skulle gärna se workshops som lär ut nya färdigheter. Ja. Det skulle kunna öppna upp alternativa vägar till anställning. Tillsammans kan vi bidra till att återställa värdighet och hopp i vårt samhälle. Här är det dags att kämpa för våra stålarbetare och vår stads framtid. Lektion 17. Den perfekta presentjakten. Hej. Jag är på ett uppdrag att hitta en unik present till min vän. Det låter spännande. Vilka är deras intressen? De älskar att laga mat och prova nya recept. Perfekt. Vi borde leta efter något kulinariskt relaterat. Bra idé. Några förslag på vad man kan tänka på. Vad sägs om en uppsättning unika kryddor från hela världen? Det är ett fantastiskt alternativ. Det kommer att inspirera till nya rätter. Ja, och det ger en personlig touch till deras matlagningsäventyr. Tror du att de skulle uppskatta en matlagningskurs som present? Absolut. Det kan bli en oförglömlig upplevelse. Jag ska kolla om det finns några lokala matlagningskurser tillgängliga. Bra tänkt. Vad sägs om roliga köksprylar? Ja. Något som gör matlagningen enklare eller roligare skulle vara toppen. Har du sett de där smarta avokadoskärarna? Det har jag. De är både praktiska och roliga. Det är en rolig present. Och vem älskar inte avokado? Precis. Jag skulle till och med kunna lägga till en kokbok med avokadorecept. Det låter som en underbar kombination. Jag måste se till att jag inte rycks med för mycket när jag handlar. Det är enkelt att göra. Tänk bara på din vän. Sant. Här gäller det att hitta den perfekta presenten. Skål för det. Låt jakten på unika presenter börja. Jag är spänd på att se vad vi upptäcker tillsammans.